Jag ska skissa grafen till en tredjegradsfunktion med en positiv x3-term som endast har ett nollställe. Så jag tar och ritar ett koordinatsystem så där. Och ett nollställe, och det ska vara en positiv x3-term, då ska ju värdet för funktionen, y-värdet, det ska gå uppåt här när x blir stort. Så det betyder att x3-kurvan ser ut så här på något sätt. Så vi kan bara skissa. Så där till exempel. Ett nollställe. Den har karaktäriseringen för en tredjegradsfunktion då. Så där ska den se ut.